Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear audience, we are here in Malmö today in Sweden on behalf of the A9, the Building Bridges program TV show. Tonight with us we have Siavosh Dirakti, who is a Swedish Muslim who has worked tirelessly to teach students about anti-Semitism in his hometown of Malmö and is the founder of his own organization, Young Muslims Against Anti-Semitism. His work frequently takes him across the country to educate students about the anti-Jewish bigotry and the Holocaust. He was born in Iran and came with his family to Sweden when they fled Iran during the Iran-Iraq War. He has conducted class trips to the infamous Nazi extermination camp Auschwitz in Poland in order to pursue the understanding by young people of the Holocaust and to educate people as to the true nature of the horrors perpetrated by the genocidal Nazi regime and its so-called final solution. On November 8, 2012, Siavosh was the first recipient of the ELSA Award presented by the Swedish Committee Against Antisemitism of his efforts. We are now going to proceed our TV show in Swedish, since that would be most good and best for our dear guest. Siavosh, jättetrevligt att ha dig här. Välkommen. Vill du berätta lite kort om dig själv? Du får jättegärna presentera dig och berätta bara enkelt vem du är och vad du gör. Ja, jag heter då Siavosh Dirakti och är 21 år gammal. Läser just nu till fritidsledare. Och varför jag gör det är för att jag brinner att jobba med barn och ungdomar och framförallt bli en stor förebild för ungdomar. Finnas där för ungdomar och coacha dem till rätt vägledning. Att jag kan vägleda dem för att lyckas nå sina drömmar. För det är viktigt att ta drömmar som barn och ungdom och att se till att jag förverkligar deras drömmar och att de lyckas. Det är då jag känner att jag lyckas. Sedan så har jag även läst ett år på Malmö högskola där jag läst mångfaldsstudier, arbetsliv, migration, etniska relationer. Och även är jag även ungdomsledare sidan om mina studier där jag redan jobbar som ungdomsledare på fritidsgårdar och även ett ungdomscafé. Och sen är jag även grundaren och verksamhetsansvarig och projektledare för min egen förening Unga Muslimer mot antisemitism, men som då vi kommer att hålla på väg att byta namn till Unga mot antisemitism och främlingsfientlighet, eftersom vi vill jobba ännu bredare och även prata om de romska frågorna, romers situation i Europa, framförallt judarnas och även muslimernas. Och helt enkelt förebygga hatbrott och fördomar i samhället. Och det vi ser är ett stort problem, framförallt i Sverige och runt om i Europa. Mycket bra. Kan du berätta för oss vad som inspirerade dig att komma med den här idén att köra igång den här organisationen, föreningen som du har gjort? Framförallt i Sverige då så märkte vi 2010 att det kom in ett främlingsfientligt parti i vår riksdag. Och sedan så märkte jag även tyvärr hur judarna i Malmö kände sig väldigt otrygga och förskräckliga. De var väldigt rädda och man hade 2000 medlemmar i den judiska församlingen. Men idag så ligger de på cirka 600 stycken. Och det ser man att det är väldigt förskräckande siffror och att de verkligen flyr från Malmö på grund av att man får skulden för staten Israels politik. Och det är väldigt svårt att se hur sånt kan hända på våra gator, framförallt i ett demokratiskt land som Sverige. Och då känner jag som en skyldighet att utbilda ungdomar och framförallt ta upp kampen mot antisemitism, islamofobi och antiziganism. Och helt enkelt sprida kärlek, fred och respekt bland våra ungdomar i samhället. Och göra våra röster hörda. För vi ser att det är en stor okunskap bland unga, framförallt i samhället. Och det är väldigt svårt. Mycket bra. Det för mig precis till nästa fråga som jag hade tänkt innan också. Du nämnde där antisemitism, islamofobi och antiziganism som också precis. Är ett ganska känt ämne nu och ganska bemärkt ämne runt om i världen. I synnerhet hos Sverige, för vi bor här. Tror du alla dessa fördomar, tror du att alla dessa problem kan bero på att vi har en brist på kunskap och brist på den utbildningsnivå kanske på våra ungdomar som gör att de hamnar i fel grupper och att koncentrationen på de här grupperna hamnar i fel fokus på dem? Mm. Är det brist på utbildningen eller vad är det som beror? Jag tror det är mycket brist på både utbildning, framförallt i skolor som är också väldigt kritisk till. När man vågar inte ta upp vissa saker att man pratar om, man vågar inte prata om svåra saker. Samtidigt så vågar man inte heller prata om olika konflikter runt om i världen. Och det är även viktigt att man tar upp denna kampen och framför att man får lyssna på vad ungdomar har att säga.
Sen tyvärr så finns det även mycket missnöje mot politiker eftersom man har för stort förtroende på politiker, framförallt i Sverige, och så blir man helt enkelt besviken. Men det är för att vi förlitar oss för mycket på politiker, och jag tycker det är ett stort ansvar bland oss ungdomar att ta det vidare. Att se till att vi gör något viktigt också. Och att det första vi kan göra är att helt enkelt sprida kärlek, sprida freden och sprida respekten, men även utbilda varandra. Mm. Och kunskapen är väldigt viktigt. Och kunskap är ett steg till att nå en framgång. Men jag ser inte det allting, men det är ett steg mot rätt riktning. Mm. Hur stor skulle vi kunna säga att antisemitismen är i Sverige? Hur utbredd är den? Antisemitismen är faktiskt stort. Och vissa vet inte ens vad ordet semit betyder, eller antisemitism. Om man ser så är vi även vi muslimer och även det arabiska folket. Det är ett semitiskt folk och även det semitiska språket. Och det är väldigt viktigt att ungdomar förstår vad ordet semit är för något. Vad det är för slags folk. Men även antisemitismen i sig vet inte heller många vad det betyder. Nej. Men ser vi, om jag ska ta Malmö som är målad som antisemitisk stad, så kan jag faktiskt säga att det är svårt att vara jude i Malmö. Ja. Och det är det faktiskt. Och jag själv har sett det med egna ögon, hört det. Och det är väldigt viktigt att man att vi inte får acceptera det helt enkelt. Mm. Och framförallt, bara för att vi bor i ett demokratiskt land, så betyder inte det att det är demokratiskt 100%. Utan vi tillsammans måste kämpa för demokratin. Och det är först och främst att inte acceptera när någon blir kränkt eller hatat på våra gator, framförallt i Sverige och i Malmö. Och Malmö är min hemstad, det där jag är uppvuxen i. Och då får jag se till att ingen får bli trakasserad, diskriminerad eller helt enkelt kränkt. Och det är därför vi bor i Sverige, för att uppleva demokrati, och jämställdhet, jämlikhet och framförallt mänskliga rättigheter. Men det gör vi inte genom att vi kränker varandra. Och vi måste stoppa detta hatet och även våldet, framförallt på hemmaplan. Precis, ja, det är beundransvärt. Vilka, förutom att hålla föreläsningar och konferenser, vilka är de stegen som ni har sett eller som ni har tänkt er att kunna använda er utav för att kunna sprida den här kunskapen vidare? Förutom föreläsningar och olika möten som jag har, och framförallt det sociala medierna som man använder, som till exempel Facebook, där man kan sprida sitt budskap, så är även ett annat steg är att utbilda ungdomar till en till två gånger i veckan, som vi har funderat att göra, eller helt enkelt en till två gånger i månaden, kanske en helg, där man utbildar ungdomar, där man helt enkelt gör dem till ambassadörer inom detta ämnet, inom rasism, hatbrott, fördom och helt enkelt antisemitism och islamofobi och antiziganism. Och det är väldigt viktigt att man får den kunskapen. Mm. För det är alltid så lätt att hata, men samtidigt måste man ha en frågeställning i huvudet. Vill jag bli hatad för att jag är muslim? Vill jag bli kallad jävla muslim? Eller vill jag bli kränkt på grund av vad jag har för ett politiskt tänkande? Eller vad jag har för kläder på mig? Eller vad jag har för sexuell läggning? Vi alla är människor. Vi måste respektera varandra. Mm. Så ett steg är framförallt att, som vi har tänkt, är att utbilda ungdomar inom detta ämnet. Och framförallt göra dem till ambassadörer, så att de kan en vacker dag i framtiden, kanske de kan starta olika projekt och föreningar inom relaterade ämnen som detta. Och helt enkelt bli ambassadörer. Och ut och precis, kanske de får vara föreläsare. Precis. Är det perfekt? Hur stort skulle du kunna säga, eller skulle du tro att islamofobin och antiziganismen är då i förhållande till antisemitismen som du vet? Jag kan säga så, att vara muslim efter 2001, som det hände 9/11, så kan jag säga att det är väldigt tufft att vara muslim idag. Framförallt i Europa. Mm. Och framförallt i Storbritannien. Och kanske till och med när man åker till Nordamerika, i USA. Men om vi tar Sverige som ett exempel, så är det också tufft, för att man får hela tiden höra om hur muslimer, dåliga människor vi är, och att vi är antisemitisk folk. Och att helt enkelt att vi kvinnoförtryckare, vi hedersmördare. Så man har mycket fördomar mot sig. Och jag har blivit faktiskt kränkt ett och annat sätt på grund av vad jag har för religion. Och jag tycker det är fel. Och jag har till och med blivit ifrågasatt på grund av att man är uppväxt i Sverige och man har svensk medborgarskap. Och ibland så självklart känner man även svensk, även om jag har rötter från ett annat land. Så blir jag till och med ifrågasatt min svenskhet. Och då känner jag, när jag är svensk liksom. Och jag är väldigt stolt muslim, och
För mig handlar det inte om var jag kommer ifrån och vad jag för religion, utan jag ser människan som både ont och gott. Det är tillsammans vi kan leva och det är tillsammans vi kan göra någon stor skillnad. Och alla kan göra en stor skillnad, bara vi vill. Precis, precis. Återigen, vi ser här samma mönster också, både i Malmö och även andra städer i Sverige och i hela Europa för den delen. Det känns som att oftast är det en brist på kunskap. Precis. När det gäller vårt eget folk och våra egna muslimer så känns det som att vi har en brist på vår egen religion. För det är mycket som talar om inte allting, som talar om tolerans, acceptans, precis, respekt, integritet, medan det är totalt tvärtom. Yeah. Så att vi måste nog vara bättre på att utbilda våra egna synnerhet först och främst. Min nästa fråga om jag har mitt personliga status, är det någon som har du känt dig förutom kränkt, någon som har hotat dig direkt? Har du fått hotelser eller kränkningar? Yeah. Eller på grund av det du gör eller på grund av det du står för? Absolut. Det man, när man alltid jobbar inom att tillsammans visa ett samarbete med andra grupper, framförallt minoritetsgrupper, eller stå i centrum och försöka på något sätt se till att vi alla är människor, vi alla är lika mycket värda, och helt enkelt jobbar inom ramen rasism framförallt, då står du alltid i ett osäkert skottlinje. Alltså då är det farligt att helt plötsligt kan du få fiender. Och jag har faktiskt fått en del hotelser. Framförallt kanske inte väldigt aggressivt hotfulla hotelser, men jag har fått hotelser. Och där folk har kanske till och med sagt att jag inte ska få leva. Och jag som muslim ska åka tillbaka där jag kom ifrån. Och helt enkelt, jag ska inte få andas. Mm. Och då känner man sig ibland faktiskt rädd. Men samtidigt så ger det mig mer motivation och mer hungrig på att kämpa för det jag vill. För det är ett riktigt demokratiskt samhälle som vi alla vill leva i. Och det gör att jag tillsammans, framförallt med min förening och övriga gruppmedlemmar i föreningen, att vi når ut med vårt budskap. Och vi ser till att oavsett om du är jude, muslim, romsk eller ett annat politiskt tänkande eller någon annan sexuell läggning, så är vi alla människor och vi alla människor lika mycket värda. Och vi tillsammans vill uppleva ett fred. Och det gör vi genom att visa kärlek, fred och respekt. Wow. Inte genom hat. Hat föder hat, respekt föder respekt. Mycket bra, helt enkelt. Vi vet att om inte vi har helt fel så har vi besökt Auschwitz. Precis. Och Bergen-Belsen. Kan du tala om lite av de upplevelser eller känslor som kom upp? Ja, jag vill vara på plats. Vad kände du för vår publik? Ja, så jag själv var initiativtagare när jag gick på gymnasiet att göra ett skolprojekt till koncentrationslägret Auschwitz. Och det var genom att jag fick en idé att börja bygga broar framförallt, men även att gå tillbaka från startskottet som jag hade tänkt är förintelsen, men även att jobba med folkmord som förekommer idag runt om i världen och uppmärksamma folkmord runt om i världen idag. Och det är på grund av att vi delar in oss i raser, vi klassar varandra som djur. Och att den ena är högre status än den andra. Och då plötsligt ska vi blanda religionen med politiken. Och det är därför jag kände att hur kan man börja bygga broar? Jo, då fick jag en idé att besöka koncentrationslägret. På grund av att även där så har vi stort okunskap bland både lärare och elever. Och i min klass var majoriteten muslimer. Och då tyckte jag att det är kanske väldigt viktigt att även de får åka dit och se. För idag så, tyvärr, så ifrågasätter en del människor i världen förintelsen. Och det tycker jag är väldigt sorgligt och oacceptabelt. För det har hänt och det är väldigt viktigt att man lär sig om det och läser. Och man blir kunnig inom det. Och helt enkelt att det är även skolans ansvar att ge rätt utbildning inom förintelsen. Och när man läser om andra världskriget så ska man inte bara läsa om Hitlers politik utan även hur förintelsen kunde förekomma och hur det har förekommit och vilka människor som fick sitta där och helt enkelt avrättas. Och det som jag sa, man ser även runt om i världen att det förekommer folkmord. Och då när vi kom dit till Auschwitz så såg jag hur klasskamraterna, det tog på dem väldigt mycket. Och så tänkte jag då, många som har rötter från Mellanöstern och själva har islam som religion ser alltså på sånt sätt att det kunde förekomma i Europa, framförallt världen på något sätt under den tiden kunde acceptera att det hände. Mm. Och det är väldigt svårt att även idag att acceptera det, att det kunde förekomma. Mm. Och att man inte ska helt enkelt glömma det som har skett, utan man ska verkligen uppmärksamma det. Och sedan så ser vi även att många elever som gick i min klass
inte fick den kunskapen tidigare. Mm. Och att de själva på något sätt hade fått lyssna på en överlevare av koncentrationsläger. Men då tog jag en annan initiativ att även bjuda in överlevare från förintelsen som fick komma till vår klass och prata. Och då gjorde vi även en dokumentärfilm som jag själv också fick initiativtagare till det. Och mina idéer att filma hela händelsen när vi åkte till Auschwitz och även filma efter besöket, våra reflektioner efter resan. Och då såg jag att det gav oss mer kunskap, men det kände också att det är dags att göra en skillnad idag. För att se vi runt om i Europa så växer högerextremister och även främlingsfientliga partier tar makt och kommer in i riksdagen och även i Sverige. Och vem är den nästa generationen att sitta i ett koncentrationsläger? Är det vi muslimer eller? Alltså det är sånt jag kände. Och då när jag kom in i Auschwitz så såg jag att detta kunde vara lika gärna varit jag på grund av att jag är muslim. Och detta kan hända även idag i Europa igen. Och det är dags att göra en skillnad och tillsammans vi kan göra det. Precis, mycket bra arbete. Jag kommer att tänka på det här när du nämnde det, när du sa här vi gjorde att det tog så hårt på allihopa och att man delar in människor i raser som vi gör. När man läser Mein Kampf, när man läser Hitlers Mein Kampf så baserar han hela sin teori på den darwinistiska teorin. Precis. Den darwinistiska teorin säger att en ras måste slå ut en annan ras, en svagare ras för att kunna själv kunna fortlöpa sig, eller kunna förverka sig. Och det får mig i de här tankarna som du säger, det är väldigt tragiskt. Och jag tycker att du har gjort ett fantastiskt arbete och bara önskar dig allt lycka. Avslutningsvis skulle jag vilja fråga dig, tror du, tycker du och hoppas du på att de här aktiviteterna som du gör och andra gör med dig tillsammans kan och kommer att leda till, jag vet att det är det som är målet, men förändring. Precis, till en förändring, till en större förståelse, till en ökad förståelse för precis. De människor som finns i Malmö och hela Sverige. För det som har hänt är att när vi har varit ute och har föredrag och bjudit in ungdomar och där vi har talat med ungdomar, men även äldre i samhället, så har det faktiskt varit vissa människor som har haft olika identitet. Med olika identitet menar jag tyvärr att vissa har dolt sin judiska identitet, sin tro, på grund av att man är rädd att någonting ska hända dem. Och som jag sa, det är tufft att vara jude i Malmö och det kan vi inte förneka. Och det är viktigt att vi ger dem stöd och visar kärlek för dem. Men även som muslim är det tufft att leva i, framförallt i Skåne som muslim. Mm. Och det är viktigt att tillsammans vi kan göra någon skillnad och tillsammans vi kan sprida kärlek, fred och respekt. Och förstå människovärdet, att vi alla är människor, oavsett var vi kommer ifrån. Men det som är tyvärr också sorgligt är att det handlar inte bara egentligen om okunskap bland unga, även hos de äldre. För ser vi även i människors olika hem, alltså i hemmet på föräldrar framförallt, så ser vi att vissa föräldrar tyvärr matar på sina barn att hata. Och att inte acceptera vissa grupper eller minoriteter. Och att helt enkelt sprida falsk propaganda. Och det är viktigt att man även uppmärksammar detta, att man ger en utbildning för föräldrar. Och det tror jag man gör genom att kanske i årskurs 8-9 i skolor, i högstadieskolor, så bjuder man in redan föräldrar på någon kanske gemensam dag med barnen. Och har kanske någon fortbildning i dessa frågorna. Men det jag har sett är att jag har fått träffa människor som verkligen har haft flera identitet. På grund av att man vill helt enkelt vara i säker för var. Precis. Man är rädd att någonting ska hända sina barn eller familj. Mm. Och det har tagit på mitt hjärta, för då känner jag att vi bor i ett demokratiskt land. Vi upplever demokrati. Vi får rösta på vår regering. Den makten har vi. Men sedan där så glömmer vi även att vi är på våra gator. Vi får se till att ingen får bli förtryckt. Precis. För det är på våra gator vi blir trakasserade och förtryckta. Och det gör vi inte att genom att vi blundar och glömmer, utan det är tillsammans vi ska använda vårt civilkår, vi ska tillsammans ha ett mod och stoppa denna förbannade hatet och rasismen. Och vi ska helt enkelt sprida kärlek, och judar är våra kusiner, och vi ska respektera varandra. Mycket bra. Jag tackar dig så jättemycket tack för tiden, för gästvänligheten, och önskar dig all lycka från botten av mitt hjärta och hela vår team från ANIE. On behalf of the A9 Television and Building Bridges show, we would like to say goodbye and thank Siavosh for a tremendous work that he's doing, and wish him all the best and all the luck in the future. Thank you. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.